Så, här kommer en liten video som jag hade tänkt att visa när jag då ska, när vi rider våra hästar och när vi borstar och tränsar och allt sånt där. Så att, ja, nu har jag hämtat en nyckel så vi ska in i sadelkammaren. Här går man då. Hej Tille. Hej. Hej mamma. Här står Bella och Loppan. Man kan stå ut om man vill. Nyttig lergris. Här har vi utehästar, vår sadelkammare. Här har vi Loppans sadel. Och här har vi Bellas sadel. Grön och brun då. Här har vi Bellas träns. De där två. Och här har vi Loppans träns. Ett med grönt handband och ett med vanligt lackat så. Japp, nu ska vi börja. Hej, nu håller vi på borsta här. Vad? Va? Inget. Så här ser det ut när man borstar en häst här på Svanby. Nej, jag skojar bara. Och så här smutsiga är våra hästar på Svanby. Ja, vi gjorde det. Är de smutsigare där? Så här, kolla. Smuts i ögat. Men så här är han i min häst. Kolla. Men här har hon en liten fläck. På näsan, en fläck. Hon har lite smuts där på benen, men det är inte så mycket. Så här, ren och fin är min häst. Jajamän. Och så här smutsig är Tilles och mammas häst. Du kom hit före oss! Nej, bara några sekunder. Jag tog in din häst. Så att jajamän. Här håller vi på borstar. Med våra borstar. Tilles borstar i en grön hink. Ja. Liten möter stor. Ser ut som en påse nötter, Yrla. Va? Det ser ut som en påse nötter. Ja, men det är ju min jävla jävla fälsida. Det är lite rostvågor. Ja. Alltså, nu har jag skrivit så här och vloggat. Åh, nu har Bella blivit så himla duktig på att gå i form och allt sånt där. Mm. Och så går det så här. Ja. Jag får skylla på att jag inte har ridit så mycket. Oh. Så i vattnet den här gången.
Break.